liten kompott här. Jag slängde i vatten och sen så slängde jag i en halv gul lök. Och sedan... Halloj alla turteduvor! Idag blir det lite mattips faktiskt. Vi håller på och pluggar. Och tick snabbt. Vill ha någonting bra och någonting nyttigt. Jag hittade på ÖB Aivar. Och det är ganska bra lätt. Det är bara en paprika, auberginer, stark feferoni, socker, vinäger, solrosolja, salt, vitlök. Och that's it liksom. Och det är en ganska bra grej att ha. Och då har jag gjort en liten kompott här. Jag slängde i vatten och sen så slängde jag i en halv gul lök. Och sedan gjorde lite stänger av morot. Och sen så hade jag i, kokade jag samtidigt gröna linser. Jag brukar ha annars röda linser, men gröna linser går alldeles utmärkt också. Och sen så kokar jag då ris. Asgott, det är vanligt basmatiris. Och till det så ska jag även ha lite kokosmjölk. Det här är en lite feta varianten, så jag kommer bara ha lite grann. Mest för smaken och konsistensen. Ja, vi kan väl börja hälla i egentligen. Så, häll i. Och sen så lite gröna kokosmjölk. Det här är lite starka varianten. Det finns mildare variant också. Så kan man krydda på också en hel del. Men jag tror inte det behövs så himla mycket. Jag försöker undvika salt så mycket det går. Jag brukar bara ha det från lite grann av mina soltorkade tomater. Ja, så jag kör runt här. Och... det är dagens mattips.